hälsningsfras i bilen. Men den här gången står vi stilla. Ja, precis. För nu ska jag in och jobba. Klockan är 9.22. Jag fick sovmorgon idag. Vi har lokaldag, så vi turas om och får lite sovmorgon sådär. Klockan, nej, det är den 7 september. Mm. Och idag ska vi vara hemma hos Annika med alla barnen. Precis. Så nu ska jag in, sen kommer mamma och sen så blir mamma som får sluta tidigare. Och sen så har vi så här rullande schema på torsdagar. Jätteskönt. Mm. Och så kommer vi, tror jag, ha en varsin ledig fredag i månaden. Nej, men det är väl rätt skönt. Väldigt skönt. Är det från nästa vecka då eller? Nej, det är nästa månad tror jag att det börjar köra igång. För då har alla inskolningar klara. Ja. Men det är inte bara din mamma är ledig. Ja, men det är för att morfar förlorar. Jaha. Min morfar förlorar. Så mamma är ledig imorgon. Ja. Vad vi ska göra då? Ja. Nej, det är lokal. Och det innebär ju att man har olika grupper. Så här 5-årsgruppen, 4-årsgruppen. Och då har man lite som skola. Ja. Man lär sig att skriva och räkna och man har ett tema, typ bondetema. De gör lite olika grejer. Men jag är oftast med i småttingarna. Då är det inte så mycket skola. Nej. Det är mest lek. Lek. Ska vi vara ute och leka och sånt där? Vi får se hur mycket jag kan filma där. Jag tror kanske inte så mycket. Men vi får se. Vi syns under dagen i alla fall. Ja. Hej då! Hej då. Vi ses inte så mycket mer under dagen. Nej, vi ses. Det kommer vi. Nej, nej, inte ens ikväll. Nej, inte ens. Det var så hej då då. Tack för idag. Tack för den här stunden. Syns snart. Hej, idag ska vi till mormor. Berätta vart vi är på väg. Vi är på väg till mormor. Var har vi varit då? Vi har varit hemma. Se så att filmar. Vi har varit hemma hos Annika. Ja. Och det var väldigt kul. Men mormor kom hit. Men du, jag ser inte dig tror jag. Ja. Och då kunde jag åka till mormor. Så ni kan filma. Ma. Hej. Och Lycke. Hej lilla Lycke. Och kan mamma säga lite då? Ja precis. Hej! Klockan är 4:50. Och vi har en surprop här. Ja, gör det. Vi har ju varit hemma hos Annika idag. Den andra dagmamman med alla barnen. Nu ska jag få! Och nu är vi på väg upp till min mamma. För hon fick sluta tidigare idag. Med Lycke. Nej. Är du sur? Men jag kan säga något. Okej. Okay. Att ni kommer, jag kommer få bada i mormors leksaker. Oh. För vi ska flytta in till mamma, mormor, under helgen. Superskönt att bo lite större. För min mamma ska åka till Sundsvall imorgon. Och hälsa på min morfar som fyller år. Så vi snor mammas hus medan hon är borta. Hihi. Vårt nya place som vi ska bo i nu under helgen. Superskönt. Även min arbetsplats. Men imorgon så ska vi inte vara här med barnen, utan eftersom att jag är ju nyanställd, så det blir lite konstigt om jag är ensam med mammas barn. Så vi ska vara hemma hos Annika imorgon med våra barn och hennes barn. Så vi ska vara där imorgon. Det känns jättebra och tryggt eftersom att hon kan ju det där. Jag har ju precis börjat med det här jobbet. Så det känns bra. Jag ska laga middag nu. Och det blir en IKEA-middag. Köttbullar och potatismos. För jag köpte ingen middag. Och jag får äta det mamma har hemma. Och ja, det är typ det. Jag har gjort ögonfransförlängning på mamma. Såna här.
Det är såna som bara håller någon vecka. Man köper såna här fransar. Och så är det ett sånt här annat lim som gör så att fransarna håller längre. Det är det jag har, mina fransar. Så då ville mamma också ha, så då hjälpte jag henne med det alldeles nyss. Och nu är Lycke och mormor mamma. Du har tagit mormors tandborste, du. Vad säger mormor om det? Ajabaja. Ja. Du ser på mammas ögonfransar här. Ser man vacker? Jag känner mig så vacker. Du var vacker innan. Ja, men du var ju snällt. Men nu känner jag mig väldigt vacker. Ja. Man blir så... Nu ser jag ju som en sliten... Jag vet inte vad, efter jobbet. Men det är liksom... Jag har inte smink på mig idag. Och man känner sig så här... Pigg och fräsch. Ja, och tänk att vakna i morgon bitti och vara lite pigg. Ja, och se fräsch ut. Ja, och se fräsch ut. Ja. Väldigt härligt. Jag är så glad att jag har dig, Lisa. Ja, men du, tack. Jag är glad att jag har dig, ja. Ja, men tack, du var snäll. Men det är ju mycket billigare. Men det håller ju inte lika bättre som om man skulle gå till en salong och göra det. Men ett sånt här paket kostar 69 kronor, tror jag. Och sen så limmet. Och sen så tappar man en frans, då kan man ju bara sätta en ny frans. Och min har suttit i en vecka nu och jag har inte tappat en enda frans. Så det är... Eller en vecka. Jo, en vecka. Ja. Men nu ska jag sätta igång med maten, tänkte jag. Du filmar nu när vi har satt på lite eyeliner här, vad snyggt det blir. Blunda. Och så kolla. Ser jag när fint. Jag känner mig jättefin. Tack. Vad snyggast på bussen, mamma. Åh, tack. Jag har fått där så många. Där är några gamla. Nej. Gamla står finast. Hör du? Lägg den i mormors väska så att hon glömmer den. Och hör du, korven? Du tappar inte ner mammas mobil, va? Nej. Bra. Vad gott. Men har du gömt den? Var det gott? Ja! Köttbullar är alltid gott. Fast hemmagjorda köttbullar är ju nästan bäst. Eller? Mm. Pappas köttbullar. Ja. Men de här duger, eller hur? De här är bra. Ja, det är vad sönt. Det är på mattan. Mm. Lycke kissar alltid efter hon badat på golvet. Hon ska vägra kissa i pottan. Utan det är på golvet. Alltid. Slår aldrig fel. Slår aldrig fel. Du fryser. Jag ska torka dig, gumman. Jag ska bara få på en liten... Ja! Då ska vi se. Hur mycket ska du skrika den här gången då? Det var låtsas skrik bara. Ja! Ja! Det kanske var lite mysigt. Vi får se. Friendship in magic. Kolla. Är det den? Ja. Där. Titta, där kommer filmen. Där. Ja. Det var en gång ett magiskt land som hette Equestria. Där fanns... Så gulligt. När vi ska sova här så förknippar Addy det med att vi liksom att det är helg och vi ska äta någonting gott och få den här myskänslan. Så hon kom in i köket nu. Mamma, blir det något fredagsmys? Och det är ju bara torsdag. Och då vart mamma helt varm i hjärtat, så då gav jag dem lite fredagsmys. Fast det är torsdag. Salta pinnar. Ja, salta pinnar. Och lite, ja, det är inte så lyxigt. Vatten i sina flaskor som de har här hos mormor. Och jag tänker dem. Rosa. Ja. Men sen blir det ju välling. Orkar ni det nu då? När ni har fredagsmys på en torsdag. Nej, vi vill inte ha. Vi vill inte ha. Vi får se vad Lycke säger då. Är det mysigt? Är det mysigt hos mormor? Känns det som helg då? Ja. Då har vi jättestort helg. Ja, då har vi stort, ja. Vi kan ju låtsas, vi har ju flyttat hit under helgen. Ja, vi har låtsas att mormor har
flytta till vårt hus. Jaha, vi låtsas det. Ja. Ja, här är som vanlig ordning. Lycka har bajsat, någon har fått ny blöja och är nytvättad. Blöja. Ja, ska vi byta blöja? Ja. Okej. Okay. Mamma hjälper dig? Ja. Nej. Gå försiktigt då. Hörru, kolla vart du går nu. Lycke, ska mamma hjälpa dig? Ja. Kom då. Vänta då. Kom. Oj, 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 har du sett? Ska vi sova här nere i mormors säng? Åh, titta vad skönt vi ska sova. Titta vad skönt. Här nere ska vi sova. Oj, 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 vad skönt. Mm. Här, mamma har fått adopterat vårt träd. Står här nere. Ska vi gå och lägga oss då? Och det, åh, alltså jag måste. Nu ska vi se hur fan var det. Det här är den skönaste sängen någonsin. Jag ska visa varför. Jag bara lägga ifrån mig alla kaninisar. Mamma har en madrass gjord av dun som kommer från Millenotti. Alltså den är så skön. Det är som att ligga på mål. Och så flufftäcken. Fluffkuddar. Visst, vi har flufftäcken och fluffkuddar hemma. Men den här madrassen, alltså, den är himmelsk. Så där ska vi sova ikväll. Ska vi säga godnatt? Godnatt. Nu säger vi godnatt. Eller jag ska inte gå och lägga mig. Men vi säger godnatt och hej då. Tack för att ni tittar på den här bloggen. När tjejerna somnar så ska jag direkt gå upp och redigera den här så att den kommer upp ikväll. Hoppas ni får en fortsatt mysig kväll. Så syns vi imorgon. Hej då! Hallå! Hej då! Yeah! Lycke, ska du vinka? Hej då! Lycke, ska du säga hej då? Hej då, hej! Okej, okay. Ja, hej då.